Sen var det här var den här Meteor med Sean Connery, var väldigt fina skådespelare med det. Det är den där bilden här nere med det är Natalie Wood. Det är hon där. Och sen är det Carl Malden, Sean Connery och där är jag, vetenskapsmannen med pipan och skägget. Det har hängt med ett tag. Så att det var med Sean Connery, han var en väldigt trevlig man, Sean Connery faktiskt. När jag först träffade honom då, vi jobbade tillsammans ganska länge. Då. Så sa jag, well, I happen to be from Sweden, och så Sean Connery sa, oh, but most of my neighbors in Marbella are from Sweden. I said, good luck for you. och så sa han, så skulle jag, hade precis köpt ett litet hus i Burbank. 76 tror jag det här var, 76 ja. Och då, vi hade en stor bakgård liksom som inte, det fanns ingen plantering. De hade haft hundar där, stora hundar där som hade ägt det förut. Och, så jag tänkte på, tänk om man skulle nu börja rulla här liksom. Man kanske kan bygga en sån här swimmingpöl där, en liten bassäng där. Så jag nämnde det där till Connery och så sa Sean Connery. Så sa, oh, he says, if you're going to build a swimming pool, he says, make sure it's black tiles. Black tiles. Svart kakel. Så jag sa, Sean, why black tiles? Varför svart kakel? Well, you see, you don't have to turn on the electricity because you get the heat in the reflection from the sun, so it heats the water. Då tänkte jag, okej. Okay. You're from Scotland, aren't you, Sean? Yes, I am from Scotland, I can hear it. Snål skotten, spara på elen. Men vi hade väldigt trevligt faktiskt.